Hallå Lopa, Snyggen här och vi spelar Team Deathmatch på City of Shanghai. Jag kommer nog spela en himla massa olika game modes bara för att det ska bli så jäkla många videos den här veckan. Så jag kommer bara spela runt med olika random shit. Bara för att jag vet inte riktigt vad jag ska köra med. För att det var ett tag sedan jag spelade det här, alltså. Vänta, vad fan? Det var ett tag sedan jag spelade det här. Det här är andra matchen för veckan, kom ihåg det. Så don't expect any some... Så, nu jävla wreckage jävla gameplay. Vänta, va? Shotgun! Jag är inte intresserad. Jag är inte intresserad alls. Okej, kanske lite. Oh! Bakom mig, bakom mig. Åh! Oh. Åh! Oh. Vad less. Ah, ja. Fasen också. By the way, Shotgun har fått en ny uppdatering. Dautholm, han fick en uppdatering. Jag vet inte exakt... Eller en buff. Men jag vet inte exakt vad buffen ingår. Men det är i alla fall det bästa shotgunet just nu, som ni har Dautholvan, använd den. Jag har inte Dautholvan, jag är inte ett stort fan av att köra med shotguns heller. Även fast det är att, jag vet att de är bra, men alltså grejen är det att jag som aldrig riktigt gillat att köra shotguns i FPS. Bara för att, jag vet inte, jag har inte den inställningen. Jag har aldrig varit en sån där door breacher, butcher, snubbe riktigt. Jag har alltid försökt bara vara så högeffektiv som möjligt, göra så mycket som möjligt. Och då äter Assault Rifle eller en Carbine bättre. Speciellt på den här banan är Carbine jävligt bra. Nej, bakom mig! Fasen, det är fan Deathmatch dock. Jag fan, vad är det, 4-2 nu. Så det är rätt nice. Jag klarar mig alltså. Jag gillar faktiskt det här vapnet. Det här vapnet är jävligt coolt faktiskt. Det är en av mina favoriter genom det här spelet. Och jag fick honom! Hohoho! MLG! Ja, vänta, vad fan är jag engineer för? Oj då. Det var ju ett misstag utav mig. Jag har varit skjuten utav nailgunnen. Aha! Ah, ja. Det är i alla fall mitt fel. Jag skulle ha kört som assault eller någonting. För att det där var ju fuckat. Det där gjorde jag ju. Det där strulade jag ju själv. Så helvete. Så. Och vänta, jävla mycket folk det var där borta. Jag kan inte skjuta på den här distansen ändå, så det är alldeles för långt för det här vapnet. Men däremot kan jag ju röra mig uppåt och försöka slå bort dem ändå! Och hopp, okej. Okay. Tossa nej dit bort. Jävlar vad jag får sms idag, jävlar poppis här. Jag vet inte exakt, han är just här, men jag vågar inte gå fram för att han har säkert LMG eller något skit. Okej, kill assists överallt. Vad fan är de? Men, okej. De vet att jag sitter här inne, så jag får vara beredd på handgranater. Kommer in ganska snart hit in. Jag måste försöka flytta på mig, de vet att jag är här. Nej, han var bakom mig. Snett. Va? Vänta, hur fan sköt han mig? Han har inte ens fram med det vapnet. Jaha, det måste ha varit någon glitch. För han har inte ens fram med det vapnet när jag dog. Så... GG. Jag var skjuten bakifrån. Garanterat han. Tossing nade. Okej. Okay. Jag fick honom i headshot så han dödade mig. Aja. Accepterade detta faktum. Det var ju fan samma kille som dödade mig sist, tydligen. Tror jag. Jag visste att han var bakom mig, men jag trodde inte att han skulle sitta och titta genom det där. Det är mitt. Jag såg honom, men det såg ut som att han tittade åt ett helt annat håll på kartan än vad han gjorde in real time, så... Fan. Unlucky.
Ah, ja, nu kan jag i alla fall ta mig in i tinn, det är ju bra. Förutom att här inne är det ganska mycket long range engagements just för tillfället, för att det är så öppet. Okej, okay, då vet jag ju vart de är! Jag är så död. Jag är dock så jävla räckt nu. Jag har inte laser sight på den här, det betyder att de inte ser mig så. Ja, räckt. Jag fick honom, men han fick mig. GG, vi har gjort 2 trades nu. På direkten. 11! Nej, får se, vad blir det? 12-7 blir det nu. Nej, åh! Yes! Fan vad glad jag blir. Jag vet inte hur jag ska ta mig härifrån och det var ju det de... Alltså jag vet inte exakt... Jag vet inte hur jag ska ta mig riktigt. Jag ser ju ingenting nu. Jag ser inte ett skit. Den där flashbangen måste ha tagit mig rakt i ansiktet. Shotgun! Alltså, 1 HP! Alltså, oh my... Du har ju någon jävla tur, alltså dock. Alltså! God damn it, min mors och hennes dammsugare, alltså. Oj, oj, vad less jag blir. Det enda hon gör är att dammsuga nowadays. Ja, ja. Låt oss se här nu vad som händer den här gången då. Ja, en var på väg upp dit. Han hann jag se, men jag hann inte spotta honom. Då dör han nu. Om ingen fuckar upp mig. Bakifrån. Jag visste det. Jag visste det. Det var alldeles för obvious att jag skulle klara det här. Fuck you. Dog han? Dog han? Eller? Det är så jäkla mycket folk överallt. Nej! Damn it! Fan också. Jag är ju... IR. Är jag förvånad? Är jag ens förvånad alltså? Det där är någonting som jag börjar se mer och mer. Att folk kastar, vad heter det nu? Smoke och sätter sig med IR på andra sidan. Grejen är att du kan kontra det där genom att kasta en flare. Men grejen är det att... Det är inte riktigt värt att ha flaren med sig. För att det är ändå inte så överdrivet många som springer runt med IR. Och då kan du ändå inte använda flaren mot dem. För om den inte är effektiv mot infantry som inte har IR. Och det är att flaren blir så lite använd. Så... Ja. Det spelar inte direkt någon roll. Den tappar sin såhär effectiveness-grej helt. Bara för att det är inte många som använder IR för att det ska som vara värt att trada bort typ en vanlig handgranat mot en flare. Riktigt. Det där är exakt vad jag tror att det är. Yes, det var det. I all dess glory var det fan en gamer. Bakom mig! Alltså, ja. Yeah. The backstabbing är seriöst i all dock. Aja! 15-10, det funk. All of the mates in the world. Beroende på vilken bana det blir. Som i nästa. Jag måste seriöst ta någonting som är mer long range dock. För det här funkar inte riktigt. Jag ska köra ett buskarhorn. Bara för att, varför inte?
Nog för att det är i stort sett i slut nu, men aja, fuck it. Beroende på vilken bana det blir så tror jag faktiskt att jag spelar kvar på den här servern. Men om det blir så den här banan igen då tror jag kör typ rush eller någonting. Count skill, aja. Det är lika bra att bara rusha framåt i stort sett, aja. 17-12, jag kan inte riktigt grina, jag fick plus ändå. Inte det absolut bästa jag trodde jag skulle få, även fast jag joinade i mitten utav en match också. Vilket gjorde det ännu lite mer, ännu lite jobbigare. Så jag hoppas att du tittar om det här och har något roligt att se nästa gång.